Yes!
Bravo, bravo, come è? Un centim! Come on, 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 come on
là, Renzo, vuole andare a Miusek, come è? Dale, dale. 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 Dale
Fardin, i uppspel, med diagonala. Kör! Med diagonala. Se till att komma upp! Se till att komma upp, Fardin! Kom ner.
In i boll, in i boll. Harry, spring ut du! Du vill in om vi står, kom med! Backa. Varsje! Ger dem inte så mycket tid! Måste på! Bra press! Lugnt och metodiskt, boy!
boys. Lugn som en tur. Kippe. Vi är tittar vi inte sen boys. Kom här, kom här. Kippe. Ta bort där med. Här. Kom och kom och ta bort där. Helmer. Jag kan få springa där borta. Åh, jag får den sidan. Sorry, du får. Det är ni som står så. Nej, jag har jag så. Ja. Jag har ropat. Jag har inte rätt för mig. Jag har inte rätt för mig. Vänta, jag ska bli med. Stäcka mig, stäcka mig. Våga fram. Våga fram. Våga fram. Våga fram. Våga fram. Maskin på bort. Maskin på bort. Maskin gå! Bra, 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 Håll upp här nu! Vi
Yes! Spela loss nu, spela loss nu, spela loss nu! Spela loss nu, spela loss nu! Jutti, jutti! Mellan linjerna, mellan! Håll i, håll i, håll i! Kom upp, kom upp, kom upp! Bra, Sean! Hej,
Yes, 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 yes. Elmer,
Spel djup och så visa. Lugn och fin, lugn och fin. Och så titta bakom dem. Bra! Fortsacka, fortsacka, fortsacka! Mari! Igen, igen, igen! Fortsätt söka Melle där, Sebbe. Melle, kom in i straffområdet, kom in! Soja! Elmer! Ja! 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 Ja
Kom igen nu! Kom igen killar, vi har detta! Kom igen! Kom igen! Kom igen gubbar! Kom igen killar! Kom igen! Yes, yes, yes! Andy! Spel bara, spel bara! Sätt ut den! Löp in! Löp in! Bra, Basin! Bra, bra Mio! Bra Mio! Basin, fantastiskt! Bra inspel, helt rätt! Lugnt och metodiskt. Bra grabbar! Bra kör! Bra löpning Elmer! Igen. Bra kör! Visa det kör! Hör inte ut kör! Mio visa! Mio måste ner och visa! Bashir, visa! Ja! Mio! Löpningar! Bara in! Bra! Fortsätt! Ali! In och stoppa! Var har vi andra boll så har vi två först där, bra! Sean, där är perfekt Sean. Basir, kom in så vi är med. In, inte ner, in.
Bra, där är bra Bashir, där är det. Aggressivt, aggressivt! Bra! Bra Bavi, bra Bavi! Han får det bort i kronorna. Kan ni komma hit? Kan ni komma hit? Ja. Bra, bra. Press, press, press! Bra fight in, det är bra, det är bra! Ja, kan ni komma hit? Ja, okej. Trammel! Ja, det är lite. Kom igen. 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 Ja, det är lite. Kom ig
In i mål, det är bara en, det är bara en! Bra Jotta! Gurra, så Amir bakom, yta.
Abbe, snacka ner Rufe också ibland. Kom in, boys! Yes, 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 yes! Kom igen, energi nu, boys! Vi behöver ner någon. Kör, Bobby! Boja! Vilken fint, Bobby! Killar vår där också! Kom igen killar, hårdare, spela, kom igen! Kör! Energi nu! Med vem eller? Med Elmer? Nej, vi tar ut Babi så Jottan går ner. Ja. Energi, boys! Sexa, halva. Bra. Yes. Bra. Kom igen! Vi!
Pierre! Kom igen! Titta bakom! Bra! Måste förbi första pressen. Kom igen nu. Johan, det är för lågt. Gud, det är vad ska du göra? Ta kuken. Framåt! Spel bara! Bra Jotta! Abdi igen! Rätt sida! Gå! Där är det! Där är det! Nu kommer bollen! Spel bara! Alla spelare! Men snälla! Han är inte
fantastiskt! Wow! Abdussam i höger! Abdussam i höger! Vem var närmare? Mellan linjerna nu, Elmeravi! Amir, Arvi, Gurra, Nord! Negra. Kom alla! Ja, Milo! Jobbar! Bra, Gurra! Elmer nu, Elmer nu! Vad ska vi göra? Stark Rube, bra! Vem har vi? Fischer! Hör här, Jimmy, prata, prata Jimmy! Bokko! Kom ingenstans! Ring! Hej, är du? Bra! Ut Gurra! Vi måste gå och stoppa det här.
Kolla på kanten då! Marvin, där du kan sen byta ett. Kom igen Marvin, ta ut dig! Håll i kämp! Måste vara i mitten. Pierre, flytta Amir eller Love! Love, kom upp! Pierre, flytta över det! Vi måste göra in eller vem var det? Nej, det är kappen. Det är kappen. Jimmy! Gurra, kom igen med Harry! Kom igen med Harry! Dottern, jag var med och fixa framför! Tackar, kom in då! Tidigt där sen, Love! Frid! Stå där, det är här! Här ska rulla när Bavi har boll! Så gör man sig bakom spelarna! Boys!
Det är det!